den här bin om att följa YouTubers. Jag är tillbaka nu på min kanal. Jag har tänkt att göra lite mer video på svenska nu. Alltså jag, självklart kommer jag fortsätta göra. Du vet, jag kommer fortfarande göra det som jag gör som vanligt, både på franska och engelska. Men vi ska göra lite mer video på svenska. Så jag ska fortsätta. Jag ska fortsätta reagera på de unga rappare. Jag ska fortsätta reagera på de nya rappare som man ser på internet, nätet och allt det där, du vet. Alltså, det ska bli intressant att kunna se. Så nu idag så ska jag reagera på en YouTuber. Ja han är faktiskt en YouTuber. Han har 23 000... vad heter det? Prenumeranter som följer honom. Och hans namn är Jay-Z Buzz Deluxe. Mm-hmm. Så han är en svensk YouTuber. Det här kommer bli väldigt intressant. Det kommer bli awesome att kunna se på det här. För jag vill verkligen se vad han har att göra. Jay-Z Buzz Deluxe. Så, my man! Jag ska kolla på det här snubben, vad han har. Och hans musik, officiell video heter Jay-Z Buzz Deluxe. Lille grabben, official video, vivo. Så han gjorde det för i 16 februari. Fick 417 likes och 193 dislikes. Så nästa 200 där. Så då tänker jag så här, är det dåligt eller om det är bra? Let's find out bitches. Okay, let's go. Wakanda, waka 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 Wakanda. Let's go. Jay-Z Buzz Deluxe, lille grabben. Knulla horor, har en väs. Väs är hög. Sover aldrig. Lilla grabben, 15 bass. Börja bäckna, tjena bara. Knulla horor, har en väs. Väs är hög, sover aldrig. Måste hasla. Oh my god. Okej. Okay. Oh my god. Christ. Det är som att jag hör en blandning av DMX. Och DMX och Lil Jon, alltså du vet, alltså kombinationen, det är så här, inte bra, sorry, let go. Ja, lilla grabben, ha, 15 bast. Okej, okay. Bäckla, bäckla, tjena para. Är det han eller? Har en väs, präst är hög, server aldrig, måste hasla. Uvex Kloss, ändå må han bra. Uvex Kloss, ändå må han bra. Skrika fuckarna. Lilla grabben 15 bars, börja fucking bäckna. Tjena fucking bara. Alltså vad är det för dans? Vad är det för dans alltså? What is this? Vad är det här? Come on man! Det där måste vara svenska. Det är svensk som dansar alltså, du vet. White people. Okej, jag ser redan att det är riktiga gangsters som dansar där och allt det där. Okej, det var 1-0-3. Yeah. Alltså jag fick värsta öron in this bitch. Oh my god. Oh my god. Damn. This nigga. Oh my god. What the hell are you doing, my nigga? Oh. Varför han fick så många dislikes alltså. Men fortfarande hans likes är högre. Men jag såg, god damn it man. Åh.
Man, alltså, först jag ser såna här white people dance like this, like this, like this. Och sen kommer han där med hans rap. Hur är det datorn, mamma? Hej, mamma, miljoner! Känns nästan som att jag har blivit buzzad av den här snubben, alltså. I öron, alltså. Goddammit, det är skämmigt att bli buzzad av en dude, man. Det är ögat, det är... Goddamn, son! Oh my god! Fick värsta öron dump i this bitch, alltså. Oh my god. Han har verkligen förstört mina öron, alltså. Ärligt talat, god damn it, man. This guy, he doesn't play around. Snacka om ear rape, alltså. Det där kallar jag för ear rape, alltså. Där han ger, du vet, det här. Och sen, du har till och med hörlurar på dig, alltså. Förstår ni, alltså. Det här gör fett ont. Damn! Man, nigga. No, nigga. Nej, nigga. No. Not like this, not like this, bro. No, inte bra. Come on, man. Oh my god, okay. Jag äter det. Men jag tyckte bara att det var bara skräp, va. Sorry. My man. Okay. Nej, men prenumerera på hans kanal. Och han är... jag ska se ifall om han har mera intressanta videor så att jag ska kolla. Så jag fattar inte att den är vivo också. Alltså, det är också till och med vivo. God damn, son! Nej, du har kommit långt med musiken med air rape, mannen. Okej, okay, guys. Tack så mycket. Men snacka om några... Alltså, först... Som jag sa, jag ser först några vikingar som dansar så här och så här, så här. Och sen han har kommit där med grab av din mamma, grab av din mamma, hennes av din mamma. Alltså, det är värre än hard rock musik, mannen. Alltså, hard rock musik när jag hör på folk, till exempel artisterna som sjunger. Alltså, det är ungefär samma sak som det här, men det här är fast 100 gånger värre faktiskt än hard rock musik. Okej, tack så mycket allihopa. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Om ni har några videor som jag måste reagera på, tveka inte, och det ska jag jättegärna göra. Tack så mycket. Och prenumerera jättegärna på JC Plus Deluxe, my man. Okej, ha det så bra. Peace.